dök upp på ett jam, helt oförberedda för oss i publiken då. Leddes in till pianot och spelade som ingen annan hade gjort förut i Borås. Och därmed började en helt ny epok, kan man säga. När Åke är klar precis med sticket så hör man ett stönande. Yeah! Så här. Och så ett gapskratt. Alltså. Och det är Dexter som inte kan hålla sig längre. Alltså. Just det här ögonblickets musik, det var det som var Åkes stora... Och att han kunde få något hugskott mitt i, vet du, så att det blev något helt annat än man hade väntat sig. Så. Jag kan inte förklara det, men jag är väldigt glad att jag har fått uppleva det i alla fall. Det måste jag säga.